Vi är väldigt nyfikna på vad det är som gör att folk hör det nordiska soundet. Ja. Varför säger de att vår musik låter nordisk? Det här är ju spännande. Eftersom vi då inte spelar traditionell folkmusik. Så, men det finns ändå någonting. Elementen finns där. Är det så enkelt som att vi spelar fiol? Vi tror att det finns jättemycket att undersöka det här. Och vi vill ju träffa andra artister som också kanske har fått den etiketten, eller som på något vis passar in i något begrepp som är eller inte passar in. Eller absolut inte passar in. Vi ska ju träffa tre andra musiker som verkligen kanske inte går att sätta i ett fack. Men som har fått sin musik beskriven som nordisk på något sätt i alla fall. Hallå! Vad fint att se er. Välkomna! Kom in, det är den högra dörren. Mitt namn är Per Störby Jutbring och jag har hållit på med musik i hela mitt liv. Jag är musik. Jag började spela piano när jag var 10 år och gick vidare till att spela jazzpiano och sen så började spela bandoneon och har spelat modern tango. Jag har jobbat på teatrar och gjort musik till dans och tv och film och turnerat runt hela världen. Vad har du för relation då till det som du själv på något vis definierar som svensk, kanske traditionsmusik mer? Mm. Ja. Har du vuxit upp med det? Eller vad har jag tänkte på den då. Jag har vuxit upp med tåb. Ja. Även tåb. Och det är inte alltid så svenskt. Det är ju ganska... Och ändå är det liksom ursvenskt. Ja. Mm. Men det är väldigt mycket sydamerikanskt också. Mm. Men min pappa, han gick och nynnade på alla tåblåtar som fanns. De har liksom kommit... Det är traditionen. Och sen så har de liksom mycket på dansbandsmusik. Yeah. Ja. Mm. Dansbandsmusiken, det kommer ju ifrån folkmusik. Alltså, om man tänker att den skulle komma till... Först så kommer det till gammal dans, liksom 70s och det här. Mm. Och det folkliga delen av det. Som sen så småningom börjar bli dansband. Och då finns det ju fortfarande någonting kvar där av det där folkliga. Ja visst, det är ju folkkultur om något. Ja, och det har mina föräldrar lyssnat på och haft på. Och det kan man väl tycka vad man vill om det. Men jag har fått in jättemycket av via den vägen. När man befinner sig mitt i en kultur så kanske man inte ens vet vad man håller på med. För att man är så man är så igensiltad i den här traditionen. Att man mer eller mindre sitter ihop med den, så man kan inte se vad den betyder. Men kliver man ut så får man... Ja, precis. Kliver man ur den så ser man, då kan man se liksom, ah, men det här. Och då kan det nästan bli lättare för någon från en annan tradition att titta på en annan kultur och säga, det här är det som är kulturen. Exakt. Vi ska spela en låt som heter The Faraway Forest. Mm. Som när vi lyssnade igenom din repertoar så var det någonting vi hajade till vid den här låten. Den känns som när man lyssnar på den, vi kände att vi liksom var i en skog. Alltså att vi kände naturen på något sätt i musiken. Den heter ju också The Faraway Forest. Mm. Så du måste ju också på något sätt ha haft en sån tanke till naturen eller... Mm. Och det är intressant, och så här, för vi skrev också en text till den och det som kom ur oss då var ju också en historia om en gammal kvinna som har jobbat hela sitt liv i skogen och alltså, vi liksom såg de där, jag vet inte, roots, såg det där i vad vi hörde. Och det är ju intressant, varför hör vi granskog liksom i den här melodin. Det är väldigt roligt och sen så är det dessutom massa elektronik i mitten av det, så att det är inte alls så där att det låter skog på det här sättet. Jag har faktiskt inte en aning. Men
Just den låten, det där är en improvisation. Mm. Så det där är någonting som jag spelade för första gången när jag faktiskt spelade in den. Jag satt på Svenska Grammofonstudion och ja, vad ska jag spela? Och så sätter jag igång. Kan vi köra? För att bli fri, som du sa. Att man stoppar mer och mer och mer saker i ryggsäcken tills man vet att ja, men okej, det här är min ryggsäck. Jag har lagt allting där. Mm. Jag har inte bara tagit en grej av någon annan till exempel och lagt i ryggsäcken. Eller möjligtvis två grejer så och sen gör det. Utan jag har lagt många saker där och det som kommer ur mig nu det är min unika blandning av min ryggsäck. Mm. Och det måste ju vara frihet om något när man skapar, tänker jag. Mm. Och när man sitter och improviserar så här, då använder man sig av sin ryggsäck. Mm. Och för min del, jag har väldigt mycket skog. Jag har väldigt mycket natur överhuvudtaget. Vilket kanske man inte tror när man ser mig med massa syntar och datorer och så här liksom. Men jag har vuxit upp väldigt nära havet. Jag har bott vid havet på
första delen av mitt liv. Och har alltid varit ute i skogen jättemycket. Så att det finns otroligt mycket natur och djur och sånt i min musik. Men om vi summerar det här då. Mm. Vad tror du, finns det ett nordiskt sound eller en nordisk ton? Och vad är det i så fall för dig? Jo, men då är det enkelheten. Och sen så kanske det finns en grej till att komma på. Det är det stora i enkelheten. Mm. Men det är för mig är det här. Yeah. Om man skulle fråga min mamma till exempel så skulle det vara något helt annat. Mm. Det är det som är så intressant. Mm. Mm. Skulle det vara... Det är ju liksom en jättesvensk del. Mm. Och för min mamma så skulle det vara det absolut svenska. Mm. Alltså om man jämför med det svenska språket. Så är det är ju en kommunikation. Alltså vi pratar språket. Och det är väldigt många som är språkpoliser som säger att så här får du inte prata. Det här är inte svenska. Det där ordet som du säger, det är inte svenskt. Men det är det ju, för att du har precis sagt det till mig. Och jag har förstått det. Det innebär att du och jag pratar svenska. Lite samma är det med musik. Att om vi bestämmer oss för att det här är folkmusik, så är det folkmusik. Shoreline, nothing can stay. Oh.